Det tror jeg rigtig, det bliver. Jeg synes, det er støv. Åh, fy fan, klager du på näsan? Ja. Så är det varmt, eller? Ja. Ta en köpare att dricka, va? Jag svettas. Jag är törst. Jag vågar inte ta det med dig. Mamma? Annars bidrar han upp en banan. Åh, måste han upp bananen? Det är min kamera.